Jag um, tror it's faith att det sense of not just believing att tro you know, en högre power but att tro mer relationships or. Skådespelaren Laura Preppon, känd från tv-serierna That '70s Show och Orange is the New Black avslöjar nu att hon injicerat hormonpreparat för att förändra sitt utseende. Det är i en intervju med e! Online som Preppon berättar att hon genomgått diverse behandlingar för att leva upp till skönhetsidealen i Hollywood. Enligt The Independent, som också skrivit om uttalandet, säger Laura Preppen att hon bland annat injicerade hormoner för att se ut på ett speciellt sätt. Det är i samband med att hennes bok The Stash Plan släpps som Preppen gör intervjuer om just skönhetsideal. Boken handlar om näring och vikt och i samband med boksläppet uppmanar hon unga skådespelare att vara sig själva.